this garage there are 3 BMW 369s, and behind the wheel of them are 3 idiots. Den börjar låta som min! Man, den börjar låta som min! In 1972, a crack commando unit was sent to prison by a military court for a crime they didn't commit. These men promptly escaped from a maximum security stockade to the Los Angeles underground. Today, still wanted by the government, they survive as soldiers of fortune. If you have a problem, if no one else can help, and if you can find them, maybe you can hire the A-Team. Hannibal, he made this sucker shut up. Ta din! Jaha, det är din. Va? Jag trodde du tog min. Kaprysåten, den brinner nog. Jävlar! Jävlar! Vad fan är det som har hänt där? Det är olja, bror. Det är olja som... Varm olja har läckt. Det var så min E39 började brinna. Det svär på allt. Fast då var det att det droppade alltså, på katten. Alltså den bilen är så bra att den försöker bli snabbare genom att dumpa sin olja. Så jävla vad olja det har droppat ändå. Alltså bror. Man, fan vad mycket olja det har droppat. Låt den ruga lite. Fan låt den kyla ner sig. Men så må inte vara rätt. Det är den. Ja, det stod det. Ja, det låter. And we got the commentary of the drift right here. He's pushing it in the corner, clutch kicking it. Now you don't forget this car has a massive 102 horsepower, so you have to really hold on when driving it. We got some smoke from the ripped tires right there. It's really getting a hard work out there. Oh, look at this. And that's how you do it. Oh yeah. Man, du kommer inte ha någon motor kvar.
Men du kommer ta en motor kvar. Alla så här bilar. Have you ever wondered how a BMW 316 Incredible will sound without an exhaust? Well, here at Auto Cornered, you will find out. Alltså man missar på dansa, men bara understyr. Ja. Den har mer krafter, jag lovar det.